Fredrik Ogell och jag är rektor för estetiska programmet vid Falkenbergs gymnasieskola. På Falkenbergs gymnasieskola så har vi givit eleverna på ES-programmet en möjlighet att ytterligare berika sin redan goda högskolekompetens genom att ge dem något vi kallar för ES Science. Ett science-paket, och science står ju för naturvetenskap, och det här ger alltså eleverna möjlighet att berika sig inom matematik och naturkunskap och andra områden som gör att deras behörighet till högskola ökar betänkligt. Jag var jättenervös innan, men när man väl kom in där till alla lärare som är så himla snälla och så släppte det, och man fick verkligen visa vad man kunde. Och det var skönt när man väl kom och började sen. Sen har vi ju Blackboxen. Det är ju där vi gör våra slutproduktioner, och det är där vi har konserter och sånt. Det är topputrustat där. Det är hur bra som helst. Det är skitsnyggt där inne. Det är... Så det är exakt samma sak som samtidigt, bara att man har musik också. Ja. Man får göra det man gör. Man kan fortfarande bli slärare. Ja.